Vi tittar på Babolat Reflex. Här har vi ett nybörjarracket. Däremot så är det ett nybörjarracket som är diamantformat. Och Diamantformade rack kan man ju få lite mer fart i. Just eftersom att sweetspoten sitter högre upp. Och Ju längre ifrån kroppen, desto snabbare kommer man alltså kunna svinga och få fart på bollen. Så det är ett kul rack. Det är till för dig som är motionär eller nybörjare. Det som är bra också är att det är glasfiber och en mjuk kärna. Så att även om du träffar kanske lite liksom inte på samma ställe varje gång så kommer bollen ändå gå in i racket och kommer hjälpa dig. Det som också är bra med mjukt rack är att om du inte själv slår speciellt hårt så kommer bollen ändå skjutsas iväg för att den går in i racket och skjuts ut. Så att det är, en, det, det är ett kul rack och ett bra rack för dig som är lite ny på padel eller som spelar lite då och då. Så babblat reflex. Kolla in det ganska lättspelat och tacksamt rack.